Hej allihopa! Nu kommer jag med en ny video där jag tänkte prata lite om när jag gick in i väggen. Jag gick ju in i väggen i början av sommaren 2018. Och det var väldigt mycket som hände från november 2017 till sommaren 2018. Det var mycket som hände då. Jag separerade från min sons pappa, vilket gick jättebra. Alltså, vi skötte det jättesnyggt. Jag har ingenting mer att säga om det egentligen, förutom att det har alltid funkat jättebra. Men sen så blev det så, det var så stressigt och mycket känslor runt omkring det. Jag tappade bort mig själv, jag visste inte riktigt hur kommer livet se ut nu liksom. Jag kommer ihåg att min största panik i själva separationen var ju att nu kommer inte min son få ett helsyskon. Som var min önskan liksom. Man hade ju den här kärnfamiljsgrejen liksom i huvudet hela tiden, men så blev det inte riktigt så. Och då fick man tänka om. Så det var mycket känslor och stress kring det där. Och sen ökade det jobb på jobbet. Vi fick otroligt mycket att göra. Min son var sjuk ganska ofta. Jag fick förlorad inkomst. Det stressade mig nog otroligt. För man står ju ändå själv. Liksom, och man vill ge honom allt man bara kan. Liksom. Men så att den här ekonomiska stressen, även om jag hade det bra. Det var inte så att jag levde på kronan. Så, men det var ändå fortfarande en stress för mig. Det har väl alltid varit det, att jag vill att allting ska gå ihop hela tiden. Och sen hade min son blivit frisk till slut. Så att vabbningen tog slut och jag kände att nu jävlar, nu kör vi liksom. Och första dagen som var planerad att nu ska vi till jobb och dagis, då stod jag och gjorde mig i ordning i badrummet. Och så kommer min son upp. Och så hostar han. Och det är nu allting blir väldigt luddigt. I den här dagen. Överlag liksom. För han kommer upp och hostar. Och jag känner bara att jag tänker nej, inte igen. Och sen viker sig benen. Och jag gråter. Och det där har jag som, jag kan ha ångest för det där än idag, att det där skedde när min son var med, men det var ju inte riktigt planerat så heller. Jag ringde i alla fall mitt ex, min sons pappa, som var här på 3 röda sekunder. För han fattar väl att nu är det någonting som har hänt liksom. Och han var här ända till lunch med mig. Och han tog hand om sonen medan jag virrade runt här som en, vad är det som hände med mig? Jag ringde 1177, det här har jag fått berättat för mig. Jag ringde 1177 och sa jag tror jag håller på att dör. Och jag kände, alltså jag minns fortfarande den här paniken jag hade i kroppen. Att det kändes som att jag inte kunde andas liksom. Och mitt i allt det där med 1177 i luren och sonen leker där ute och jag fattar inte riktigt vad som händer, så säger hon till mig så här i luren att du Sara, det är nog dags för dig att tagga ner lite grann. Jag tycker du ska ringa din chef och sjukanmäla dig och sen nu har mina katter rejs här.
Nej, hon sa att hon tyckte att jag skulle ringa och sjukanmäla mig och sen boka in ett läkarbesök om 8 dagar. Och sen ska jag vila. Vila? Hon sa det att du har troligtvis gått in i väggen. Och då var det som att jag bara nej. Nej, jag har inte gått in i väggen. Eller? De som går in i väggen är ju svaga. Det är ju inte jag. Fast jo. Det var jag nog. Jag sjukskrev mig i alla fall. Min syster och min mamma kom hit. Och löste av min sons pappa. Och sen när de gick då var jag helt slut. Och jag minns fortfarande den där extrema tröttheten man hade. Alltså min dygnsrytm var ju totalt kaos. Jag hade ingen dygnsrytm. Ja, vad hände sen? Sen bokade jag in ett läkarbesök efter 8 dagar. Och jag kommer ihåg att jag bara grät. Jag grät och grät på vägen dit för jag hade ingen ork. Och så skärpte jag mig. När jag skulle in. Torka tårarna. Nej, men jag är stark. Kommer in. Och så säger han till mig så här. Jag sjukskriver dig i 2 veckor. Och då brast det. Jag bara brast ut i gråt. Jag kände mig så hjälplös och jag visste liksom inte. Jag visste inte ens om jag skulle ta mig upp imorgon liksom. Jag ville inte ha någon tid satt. Jag ville inte planera någonting. 2 veckor, det är ingenting för någon som går in i väggen. Och det vet jag ju idag. Men det kände jag bara då. Men han tog ju som tur är mina tårar på allvar. För han sa det, oj oj oj, nej men gud, det här är nog värre än vad jag trodde. Jag sjukskriver dig i 2 månader. Och då kändes ju allting mycket bättre. Fast fortfarande inte bra, såklart. Men 2 månader var ju bättre än 2 veckor. Så att, och sen hade vi en plan på att jag skulle börja jobba 25%, 50%, 75% och sen 100%. Så att det var bara en plan. Och det var så det blev också. Men jag kan ju säga än idag att det var alldeles för kort tid. Att typ förväntas efter 2, 3, 4 månader vara helt frisk efter att man har kommit till den där väggen, det är helt omöjligt. Och jag känner ju av det än idag. Men jag kämpade på. Alltså, jag gick ju hos en psykolog som var superbra. Alltså, jag gick 7 möten hos honom, sen skulle han sluta som psykolog. Vilket också var lite så här, ska jag ens börja träffa dig liksom? Men det gjorde jag. För han körde en psykologi som var helt annorlunda än vanlig KBT. Och det var, han körde analytisk psykologi. Om nu ni vet vad det är eller vad det innebär. Men han läste i alla fall av mycket mitt kroppsspråk och ifrågasatte varför jag säger på, när jag säger vissa saker så gör jag saker med kroppen utan att jag tänker på det. Så att mötena med honom gjorde mig mer kroppsmedveten och medveten. Så att all cred till honom. Men det kändes ju, han kommer aldrig glömma sista mötet när han säger till mig så här, du, vi har ju bara skaka hand när vi har träffats. Kan man få en kram? Du fixar det här. Jag är helt övertygad om att du fixar det här. Så gå ut härifrån med huvudet högt och var stolt över dig själv. Och jag bara, ja, absolut. Och när jag gick ut därifrån, då brast jag. Det kändes precis som när man flyttade hemifrån. Att man skulle separera från föräldrarna som hade en under sina vingar. Inte för att jag hade någon
någon så under mina, eller skitsamma, det är en annan story. Nej men liksom det kändes så, det var jobbigt, jag hatar separationer, usch, det är extremt jobbigt. Men sen efter det, då var jag sjukskriven i 2 månader och min dygnsrytm var ju helt kaos. Jag visste inte om, alltså jag kunde ju inte planera någonting, jag kunde inte säga vad, alltså om någon ringde till mig och sa tja, kan du ses imorgon 3? Ingen aning, du får ringa imorgon 3:05, så får vi se vad jag känner just då. Så det var väldigt jobbigt att försöka få mina nära och kära att förstå det här, för jag förstod det knappt själv. Och man gick runt med den här extrema skammen hela tiden och känslan över att det är något fel på mig. Det är ingen som vill vara med mig, liksom. Jag har till och med en video på min hårddisk som jag har spelat in när det var som värst. När jag kände att jag vill nog inte ens leva längre. Alltså så. Då låg jag i sängen och grät och jag tänkte, nej. Jag vill se hur jag ser ut. Jag vill spela in mig själv, hur jag ser ut och vad jag tänker på just nu. Och säga det högt. Och sen vill jag kolla på det här om några månader. Och det var precis det jag gjorde. Och när jag kollade på den där videon igen efter några månader så tänkte jag, åh herregud. Vilken resa jag gör. Så liten på jorden jag kände mig då. Men jag fokuserade på att göra saker här och nu. Det var väldigt spontant i livet under ganska lång tid. Och jag började jobba 25% och de 2 timmarna om dagen, de gjorde ju mig totalt slut. Så att det var ju mest på kvällarna jag hittade på saker. För att jag sov ju hela dagen. Och så var jag uppe hela nätterna. Och sen när jag började jobba 100% när vi hade kommit ända dit så mådde jag ju bättre. Det gjorde jag ju. Men jag kan känna än idag att, som sagt, jag började jobba alldeles för tidigt. Så nu får man liksom fixa det här själv. För att jag vill ju inte sjukskriva mig igen. Men jag har en otroligt förstående chef. Som vill lära sig om det här också. Som jag faktiskt känner att jag kan prata med. När det blir för mycket så kan jag gå till honom och säga, du, nu är det för mycket. Nu hänger inte min hjärna med. Nu är det bara soppa. Allting. Och då säger han till mig att oftast, liksom att, ja men ta det lugnt. Gå och drick vatten eller gå ut och ta lite luft. Så kör vi igen sen. Liksom. Så han är väldigt förstående och jag är otroligt tacksam över mina kollegor och mitt jobb överhuvudtaget. Liksom. Att de alltid har varit stöttande. Det är inte alla som har det. Och min familj har också varit väldigt stöttande. Så att utan dem hade jag nog inte kommit tillbaka så fort som jag gjort. Men jag lever ju idag med, alltså jag har ju fortfarande ångest ibland. Ligger och funderar, vränder och vrider på mig. Kan inte sova. Jag är så trött. Jag kan vara så trött i ögonen och så bara, nej nu går jag och lägger mig. Och så fort jag lägger mig ner så har jag inte, förstår ni vad jag menar när jag säger sovet? Man har inte sovit i ögonen. John Blund har inte kommit att knacka på. Nej men liksom. Och sen kan jag ligga vaken och bara tänka på allt. Oroa mig för saker. Men det här är ju ett steg. Att göra någon, att bara kasta sig ut. Och göra någonting som man inte skulle ha vågat tidigare. Och alla från Instagram som man har börjat få kontakt med nu. Och även de som har följt med mig från min gamla. Den stöttningen, alltså varenda like. Går rakt in i hjärtat. Varenda kommentar, varenda att ni gillar och finns där. Och det kommer in nya folks. Och att vi har en dialog med varandra. Det är så jäkla roligt. Och jag vill hålla det på en sån nivå också. För jag vet att många där ute som jag följer och som följer mig. Mår precis som jag gjorde. Då. Som kanske är mitt i det.
och jag har kommit en liten bit på vägen. Så kan jag hjälpa någon så är jag jätteglad för det. Samtidigt som ni hjälper mig. Ja, det är så här ge och ta, okej? Okay? En ge och ta relation. Nej men det här är superkul, superläskigt, men... Och nu exposar jag en story i mitt liv. Och den här är ganska lätt att prata om egentligen. Även om, nej den är jobbig, men den är lätt att prata om man jämför med saker som har varit förr. För det är saker som jag har bearbetat och gått vidare ifrån. Men det är också saker som har satt djupa sår i mig. Men det tar vi när jag känner att jag är modigare. Så, men jag säger det. Nu har ni fått min korta version av den här storyn. Om det är någonting ni vill veta mer om det här med utmattning och hur det var för mig just. För jag är inte någon expert. Alltså jag är bara en helt vanlig tjej som bor i en lägenhet med djur och barn och bonusfamilj och allt möjligt. Och jobbar 7-4 varje dag. Hämtar och lämnar på dagis. Alltså jag är en helt vanlig mamma. Och tjej liksom. Men om det är någonting som ni vill veta, så kommentera gärna. Och så berättar jag gärna mer om det här. Hur det har varit för mig helt enkelt. Men ni får ha det så bra så länge. Så hörs vi i nästa video. Om det blir en till. Jag vet inte om jag vågar något mer. Det är skitläskigt. Men ni får ha det så bra så länge. Vi hörs på Instagram om ni kommer därifrån. Och om ni inte kommer från Instagram. Utan bara hittar mig i Huxlux. Så heter jag sund.ohalsa. Alltså sund.ohälsa. Fast är finns ju inte liksom. Ja, ni fattar. Så där finns jag. Och där har jag lite lives. Och jag vill gärna ha en dialog med alla er. Så välkommen dit. Så hörs vi nästa gång. Hej då, ha det så bra.